Lars Sjögren avled ju i mars i år och nu har vi en minnesutställning på Galleri Bergman. Kan du berätta lite om Lars? Du kände ju honom. Ja, vi kände varandra sedan i början på 70-talet, Lars och jag. Och det är klart man har många minnen och jag vill väl säga att jag är väldigt imponerad när jag ser tillbaka på hans långa konstnärskap. Han har ju haft ett konstnärskap som ligger över 60 decennier, vilket är ganska imponerande. Vad är det för slags konst han gjorde? Ja, på något sätt så kan man väl säga att han har uppfattats som en liten särling i värmländskt konstliv därför att han har inte behandlat eller speglat människor. Han har inte visat landskap. Men vad han har visat är egentligen, ska man kalla det för känslor eller icke-föreställande bilder om man vill uttrycka det på det sättet. En pionjär eller? Ja, i Värmland tycker jag nog faktiskt det. Och jag tycker att han tillhör en av de stora konstnärerna vi haft under senare år i Värmland. Jag vet att han själv ville kalla sin konst för lyrisk spontanitet. Vad kom det sig av? Ja, alltså hans målningar tillkom ju väldigt spontant. Och det finns en lekfullhet i hans målningar. Och det finns också ett lätt anslag, vilket jag tycker leder faktiskt till rubriceringen lyrisk spontanism. Och jag tycker det är ganska bra egentligen. Vad har han betytt för värmländsk konst? Jag tror han betytt ganska mycket därför att han visade på något annat än de traditionella landskapen och att göra porträttstudier eller att spegla människoliv. Därför att det finns, man kan säga också att hans konst lätt knyter an till musik. Och jag vet till och med någon konstkritiker som sa ett tag att om jag tittar på Lars konstverk så skulle jag kunna spela en Bach-fuga beroende på hur det här konstverket ser ut. Och för det finns någon form av rytmik i hans konst som jag tycker är väldigt speciell. Och man ser ju direkt att det här är ett konstverk som Lars Sjögren har gjort. Därför att det finns olika färgkonstellationer eller olika färgsammansättningar som är väldigt typiska för Lars Sjögren. Det är mycket färger. Var han en färgstark person? Han var väldigt ödmjuk egentligen och väldigt vänskaplig och en väldigt fin person egentligen. Så att jag brukar ringa till honom ibland och brukar säga så här, är det Picasso som svarar? Och han blir lika glad varje gång när jag liksom nämnde ordet Picasso för honom. Bara måleri utan det är även en del skulpturer här. Ja, skulpturer och offentlig utsmyckning. Jag var ju med då i Karlstad på den tiden som vi jobbade med Lars och fick fram ett konstnärlig utsmyckning på Sundsta Bad och Idrottshus. Och det är en relief i rostfritt stål och som kallas för vågspel. Och det är en väldigt fin sak som fortfarande finns. Sen finns det andra offentliga utsmyckningar. Tyvärr finns det en utsmyckning där Lars har gjort ett antal fåglar och som är nerpackad någonstans i Karlstad kommun. Och hur det ser ut med detta det vet inte jag för närvarande, men tyvärr kan vi inte se den just nu. Finns det någon anekdot du kan berätta om Lars? Ja, jag har flera anekdoter. En av anekdoterna handlar helt enkelt om att han och jag var ute och gjorde konstinköp för Karlstad kommun under ett antal år. Och där hade vi flitiga diskussioner. Ibland så kanske vi glömde bort både galleriföreståndare och intendenter som fanns där. Och vi kunde också säga vad vi tyckte på den tiden. För kom det till exempel på internationell grafik så kunde vi säga att det där är ingenting för Karlstad kommun. För man vet inte om de är äkta. Och du kan ju förstå själv vad galleriföreståndaren eller galleriägaren tyckte om detta när han visade internationell grafik. Sen så hände det ju också då att när Lars var med så kunde vi väldigt mycket diskutera överhuvudtaget konst och konstens betydelse. Vilken betydelse har konsten i samhället? Och det är klart, det kanske inte var alla som uppskattade när vi kom på våra besök då.